Torkad mango, norskt bolag som säljer torkad mango. Hörrni, jag har nyheter. Stora nyheter. EFN Morgon börjar sända redan 7:30 nu. Kul! Kör vi! Ska vi ställa om alarmen eller? Från och med den 24 augusti börjar EFN Morgon redan vid 07:30 med dagens första marknadsuppdatering. Och 08:40 fortsätter vi inför börsöppningen. Vi ses då! Sviten av nedgångar blir bara längre på Stockholmsbörsen, men idag ska vi trösta oss med lite optimistiska tankar. Varmt välkomna till Börslunch. Ja, det är skugga på börsen denna tisdag den 18 augusti. Storbolagsindex ner 0,6%. Desto mer ljus, desto mer hopp här i studion. SEBs Fredrik Varg och Swedbanks Mattias Isaksson. Varmt välkomna. Tackar. Kul att ha er här. Lite tråkigt att vi är inne på den 9:e dagen av börsnedgång. 10:e. 10:e? Ja, Ja, men 9 dagar i rad när vi har slutat på nedgång. Rekordlång svit även om det är små rörelser. största på 25 år vad jag hörde. Men det blir intressant. Jag såg index var minus 0,6 nu. Och det kan nog tänkas att det blir en accelererande nedgång här under dagen. Snart vaknar ju Trump också. Det är ju oroligt igen i sundet. Då blir det ju i sådana fall en av de större nedgångarna, för att summan av de här 9 första dagarna är ju marginell. Så att det är lite intressant läge idag. Ja, men vad är det liksom längden på nedgången eller storleken på nedgången? Vad blir viktigast för marknaden? Jag tror att längden just nu, det har inte spelat, alltså det var så otroligt lugnt. Det är ju så små nedgångar 0,1, 0,15 så det är knappt någon som har reagerat. Men ni vet själva att när det skakar till, går ner 1%, om du skulle göra det eller 2 eller vad det nu kan vara, nu säger inte jag att det skulle ner 2, då märks det och då syns det i portföljen och då agerar folk. Sen får jag inte glömma, vi pratade om det lite grann tidigare, fondsurvey, det är ju bara 3,5% likviditet bland institutioner globalt nu, så blir det utflöde ur fonder, då kommer det märkas på nya säljflöden i marknaden. Men det är väl just därför också att vi har haft 9 dagar och det har inte varit någon dramatik. Det har skrivits lite om det och pratats lite om det, men just i och med att nedgångarna har varit så små så har det ju inte varit något. Så det är det som blir det intressanta. Idag skulle vi få den här 2% som Fredrik säger, men då målas helt plötsligt kartan om. Hellre 10 dagar av 0,5% nedgångar än en 5%-are. Ja, Ner. ja, så är det. Är det sant? Jag hörde på Rish att du heter Björn i andra namn. Stämmer det? Det stämmer alldeles riktigt. Säger det någonting om dig och din syn på marknaden? Nej, det gör ju inte riktigt det. Jag är ju rätt positiv. Jag tycker att det ser bra ut. Mer tjur. Ja, även om det har blivit 10 nedgångsdagar. En vargmarknad, hur ser den ut? Ja, den är positiv, ska jag säga. Och optimister. Vi brukar mäta optimism i något som heter Fear and Greed Index. Jag tror CNN är liksom ursprunglig upphovsman, någonting vi brukar snacka om med amerikanska aktier. Jag fick sent i livet lära mig att Swedbank gör en svensk variant också, som ni publicerar på er hemsida, lätt tillgänglig. Några tankar om vad vi ser här? Jo, men vi gör en svensk variant där vi tittar liksom utgångspunkt ifrån svenska aktiemarknaden, och det är den nedre linjen man ska titta på här, den övre är bara indexutvecklingen, och som ni ser, den svänger ju ganska mycket och den kan svänga ganska så snabbt och rörelserna blir stora. Men det som är intressant nu tycker jag, om man tittar i slutet av den här serien, är ju att den har varit liksom, den är stabil i positivt territorium, och det tycker jag är en signal om att det finns en optimism där ute som liksom gradvis byggs på. Det kommer nya orostecken, men då kommer det andra saker som adderar till det här positiva. Så att jag menar, det finns ju en logik till det Fredrik sa innan här, att kassanivåerna är låga. Och det är klart, det kan ju öppna upp för turbulens längre fram om det kommer negativt nyhetsflöde. Men som det ser ut just nu så är ju nyhetsflödet bra, och då stöttas det av den här optimismen. Å andra sidan så får man väl ändå hävda att vi har långräntor som är på väldigt höga nivåer, också på nya typer av rekordnivåer. Jag tänker att det ligger i den negativa vågskålen. Ja, men så länge det möts av att vi har tillväxt i ekonomin så funkar det och då lirar det. Det är inte helt ovanligt, men som sagt var, det är klart det blir känsligt i marknaden när räntorna sticker iväg som de gör nu, så det blir oerhört intressant att följa. Och det drivs ju, man kan ju givetvis vrida och vända och det finns ju inget exakt svar, men vad drivs uppgången av? Inflationsoro, det ligger där absolut. Men sen har det ju varit starka konjunktursignaler också, det driver ju också på, så att det beror lite på vad orsaken till de här uppgångarna ligger bakom. En fundering är att en amerikansk 30-åring nu ger någonstans 3% i runda slängar över inflationen, så att det är ganska
för obligationer sett ganska bra avkastning i en riskfri miljö om man tycker att börsen ser lite läskig ut. Om det nu kan benämnas som riskfri miljö skulle jag vilja lägga till då, för att det är absolut, det kan ju vara, det är ett mer intressant alternativ när vi ligger på de här nivåerna, men som jag ser det så är riskerna för långräntan fortfarande på uppsidan och då förlorar du att investera där, så att det kan ju vara för tidigt att gå in där. Får inte glömma att har du covid, Ukraina och Lehman så följer investment grade index i genomsnitt någonstans mellan 9 och 10%, så att säg 10% då. Så att det var värsta 6 månadersperioden, så det är klart att det är inte som du säger då, Gabriel, att det är riskfritt. Det finns risk där. Det finns inga riskfria hamnar, Nej. tyvärr. Nej, det gör inte det. Nej, men Fredrik, vart ser du de största riskerna då? Nej, men just nu så börsen, känslan är så här, vi har ju gått helt ifrån det här, det är ingen värderingsstyrd börs, allting handlar bara om försäljning nu och orderingång och marginal. Och samma sak Hormuzsundet är vi också över. Visst var det nog mellanval i USA, känns att vi är över det också, att det är inte det som styr. Så jag tror marknaden kan bli väldigt viktig här nu, vad som händer nu. Men sen framförallt också, får inte glömma att när vi satt här i början av mars så var ju alla monumentalt negativa till börs, till ekonomi, och alla har ju fått fel kan man ju säga. Skulle det bara slå igenom, för vi får inte glömma, nu händer det ju, det är inte bra det som händer i Hormuzsundet, men vi har ju klarat den här oljeansträngningen tack vare att man har laborerat med lager. På det. Men så när du säger att vi är över Hormuz, så menar du mer att marknaden ser igenom och att man har kunnat parera. Precis, att man inte får ut oljan. Exakt, man har ju varit oerhört skicklig där, men ju längre tid det tar det här, ju mer ökar riskerna, så det skulle kunna smälla till. Det är inte det som är vår uppfattning. Men nu är oljan på 90. Ja, drygt 90. Men det är ju den här tidsfaktorn som vi pratar om här, liksom, att ju längre det här håller på, det är klart att risken byggs ju upp, men återigen, precis som samma sak när det var tulldebaclet förra året, så är det ju många analytiker, ekonomer, investerare som överskattar liksom effekterna av det hela, och det är samma sak vi ser med detta. Men vi ser ju att det har ju överraskat positivt ekonomin här nu på slutet, trots situationen i Hormuzsundet. Men tidsfaktorn är viktig här. Kan vi notera att Stockholmsbörsen är ner 0,6 om du tittar på storbolagsindex, 0,4 om du tittar på breda index, lite bättre än europeiska börser, eller oljan som sagt på $91. I nyhetsflödet noterar vi ABB, Boliden, Atlas Copco, en del konjunkturkänsligt i botten. H&M däremot i topp, stiger drygt 3% efter att City satt bolaget på vad de kallar en Catalyst Watch inför rapporten 25 september. Räkna med att det ska rulla på fint in i hösten. Ja, exakt. Man räknar med att juli-augusti ska ha haft en ökande försäljning, även om vi ser en svagare marknadsdata så här över sommaren. På sikt är investmentbanken dock neutral till aktien, så jag tycker ändå att det är spännande att H&M går upp 3% på en surbörs. Är det här en trygg hamn, Fredrik? Okej, det finns inga helt säkra frihamnar, men H&M har ju en strukturell flödes... Jag tror så här, min uppfattning är väl att H&M är ganska bortglömda generellt sett, därför att man söker tillväxt och man söker ju en aktieacceleration, om du tycker så. Det har vi ju inte haft i H&M på många år, men den som går in härifrån och framåt och köper kan ju ändå förvänta sig en väldigt stark och homogen utdelning varje år. Och sen tog det väl på ett eller annat sätt bli utköpt från börsen. Nu är det inte därför man ska köpa aktier, men senast idag kom det uppgifter om att insiders har köpt för 500 miljoner igen. Och det här bara fortsätter ju hela tiden. Så att jag tror nog att H&M kan bli ett väldigt, väldigt bra aktieval. Men det är inte den rockiga och roliga aktien. Och sen vid rapporter och sånt så vet vi att ofta, och försäljningssiffror, så har vi ofta kurser så ligger på 5, 6, 7% på dagen. Så det är också en väldigt jobbig aktie att äga, för den lägger här mellan, låt oss säga, 160 och 190 ganska länge faktiskt. Och ibland så toppar den upp så vi mot 200 och så ner till 155. Så, att, ja. Så bortglömd, men kanske inte värd att glömma bort i byrålådan. Helt rätt. I byrålådan kan det nog vara, ja. Mm. Du låter inte lika sugen. Nej, men alltså det är lite som Fredrik är inne på, de här rörelserna och det här tradingintervallet gör ju att långsiktigt så finns det på något sätt en trygghet i det här långsiktiga caset, vad ska hända med H&M på sikt. Men om man liksom ska köpa aktier här och nu så kanske det inte är det mest exalterande. Vi ser andra stora kursrörelser på Stockholmsbörsen på olika rekommendationsförändringar. Hemnet lyfter över 8%. Där har JP Morgan ändrat sig från sälj till köp
och så ser vi att nischbanken Nova rapporterar ett lönsamhetslyft. Delvis tack vare att man minskar kreditförlusterna, men aktien den startade upp har nu vänt ner, backar 2,5%. Lite synd. Nova har svårt att få liksom värderingskärleken som stora fina banker har. Så här ser kursutvecklingen ut. Nischbank dåligt, storbank bra. Ska man äga storbanker fast de har gått bra? Ja, men storbanker ska man absolut ha i sin portfölj, det tycker jag är tveklöst. Jag menar, vi har en konjunktur som stöttar, vi har en svensk konjunktur som stöttar, så aktiviteten kommer att vara bra. Sen så klart att bankerna är väl kanske det givna frågetecknet lite. Kommer de påverkas i och med att vi har ett val här eller inte? Det behöver de inte göra, men det är ett litet frågetecken. Varför skulle de påverkas av ett val i Sverige? Ja, men vi har ju dels framförallt bankskatt som diskuteras mycket beroende på hur regeringsutfallet kommer bli. Och sen så är ju problematiken lite med Stockholm. Jag tror inte, och det behöver inte bli så, men jag menar, kommer det vara en långdragen process här nu under hösten, hur ska Sverige styras? Då kan det vara så att det utländska kapitalet lugnar ner sig lite grann, och det har vi ju sett tidigare att det är ju mycket flöden från utlandet som styr och att vi får de här stora rörelserna på Stockholmsbörsen. Det har ju det som Mattias säger, där om utlandet som styr mer eller mindre. Jag tror att kan bara titta på Hormuzsundet återigen, hur fel alla har haft och sådär. Och då tror inte jag vårt lilla val kommer påverka särskilt mycket. Men det är ju faktiskt den branschen som historiskt har påverkats mest kring val. Men då, det är fåtal dagar, så att jag tror man ska glömma det. Utan istället fokusera på att bank följer ju konjunkturen, det får vi inte glömma. Och räntorna har inte gått ner så kraftfullt som vi trodde heller. Så att vi har ju kanske en marginalexpansion att förvänta oss också inom bank. Då. Så att jag är nog ganska positiv till bank, men man ska ha respekt för att det är höga aktiekurser. Känns det som att svensk konjunktur överraskar på uppsidan? Jag tycker jag läser också internationell pressartiklar om hur bra det går för oss. Det gör det absolut. Jag menar, det är väl många som har väntat på svensk ekonomi länge, och inte minst konsumenten med mera. Men svensk ekonomi, det finns ju olika indikatorer på det, både liksom från industrihåll men även från konsumenthåll, att vi har fått lite bättre fart. Alltså det är ju helt klart positivt, och det ser vi ju även på den här bilden att Europa faktiskt har gjort, och det kanske är om möjligt ännu mer överraskande. För Europa har varit trögt länge, och det är fortfarande från låga nivåer, och inte minst efter situationen i Mellanöstern, så är det många som pekar ut att Europa kommer att vara det absolut svagaste. Men här ser vi trots allt, givet förväntningarna, så överraskar både Sverige och Europa. Och vi kan väl lägga till SEV-index som vi fick idag. Sentiment 34,2 i augusti mot en prognos på 30. Det här handlar ju då alltså om sentimentet i tysk industri och tysk konjunktur. Så ZW tror jag man säger. Jag vet inte. Men den kan ju vara intressant, för Tyskland är ju ändå kanske den marknad som har haft det tuffast. Dels har du fordon först, och sen kommer försvarsindustrin in, och sen har du hela det här, alla bolag som faktiskt levererar till försvarsindustrin. Och sen har vi ju infrastrukturuppbyggnad i Europa också, där Tyskland är stora. Så att jag tror överlag att Tyskland kan vara den marknad som har starkast utveckling kommande året, om du där fortsätter med försvar, och det gör det ju. Och detta är ju ett intressant ur svenskt perspektiv också, med tanke på vår stora industrisektor och mycket av efterfrågan som kommer ut från Europa och bland annat Tyskland. Så att det här är ju positiva nyheter för svensk verkstadssektor också. Så för positivt för svensk aktiemarknad. Men det var en viss tidning, tror jag var i morse, skrev i morse om Saab. Att de skulle ha potentiellt en offensiv nyemission. Det är väl någonting man ska ändå vara lite vaksam för. Det kommer säkert... Jag får säga, det var Magnus Dagel i Dagens Industri. Just det, ja, det är bra konkurrenter, ja precis. Nej, men och det var lite intressant artiklarna där, Magnus. Och det tror jag kommer vara ganska vanligt bland försvarsbolag, speciellt när vi pratar i Tyskland, där det är en väldigt stor försvar. Det är väl bara att ösa in pengar och passa på att bygga ut? Jag tror det. Man ska nog se det som väldigt positivt, för det är ju för att försvarsindustrin kostar enormt kapital innan från ax till limpa, slutprodukten, och det kostar kassaflöde initialt och sen kommer det i slutet. Så att se det som positivt, men det kan påverka vissa bolag. Men jag tänker att det blir en väldigt cyklisk bransch, så att det kanske inte långsiktigt att jättepositivt för försvarssektorn, men helt plötsligt så behöver man inte ha upprustningar längre, och då kan det snarare bli tvärtom. Samtidigt så är nog det här kommer inte vara över på... absolut så är det ju i grund och botten kanske cykliskt, men vad vi är nu och med den utvecklingen vi har både bakom oss och sannolikt framför oss, så kommer nog detta hålla i sig en bra tid framöver.
Så vi lägger H&M, vi lägger försvarsaktier och banker i säcken och så går vi vidare. Vi har några drivkrafter till som talar för att du ska ta bort Björn ur namnlistan här. Nästa handlar om flöden. ETF-flöden är ju en intressant faktor. Fredrik Wall nämnde ju Bank of America-enkäten att det var lite cash i ladorna på institutioner. ETF-flöden in i Europa antar jag att betyder att privatpersoner också Ja, dunkar in pengar. exakt. Och det här är ju lite intressant utifrån det vi har pratat om tidigare. För jag menar, när situationen i Mellanöstern bakade loss sig tidigare i år, då var det ju den där naturliga, okej, var flyr man med kapitalet? Det flydde mycket till USA och sen har det varit till och från AI-diskussioner eller inte. Men Europa var ju, precis som vi var inne på tidigare, någonting som man målade ut som negativt och antagligen en av de stora förlorarna. Så att de här flödena, positiva nettoinflödena som vi såg i början av året, de stannade av. Det var inte så att det var direkt nettoutflöden, men ni ser att den har stått stilla under en lång period. Men sen nu under sommaren så har det tagit fart igen. Vi har sett överraskningsindex på förra bilden. Europa, makrodata positivt. Vi har pratat om och sett den europeiska rapportsäsongen stark återigen. Och då har investerare hittat tillbaka. Detta är ju positivt liksom för aktiemarknaden generellt sett att vi har flöden in i Europa också. Givetvis så är detta en del av Sverige. Starka europeiska rapporter har det inte varit det. Liksom. Jo, det har det varit. Men jag gillar ju ETF för det är ett perfekt sätt att jobba in i en portfölj. Det blir ganska okänsligt också om man vill använda momentum om man säger så. Men däremot så tycker jag att man bör ändå följa trenden som har varit de sista 2 åren. Det är både 2025 och 2026. Det är att valuefonder, alltså säg klassiska industribolag och bank och så, det har ju krossat de här indexfonderna. Om du tar BlackRock, European Value, du tar T. Rowe, Equity Value i USA och vår egna fond SEB, Swedish Value här. Alltså fullständigt krossat. Sen är det 2 år i så pass kort period så att vi ska inte bråka med den historiska mönstret att indexfonder alltid har varit bättre. Men jag brukar säga så att var tid har sitt bästa. Just nu är det valuefonder. Så jag tycker väl att den typen av investeringar i Sverige gäller enskilda aktier, typ Atlas, Volvo och så vidare. Och så vidare. Det är det som man har prio på. Ta AAK som fick en riktig smash i rapporten. Alla har varit positiva till dem och värderingen är buslåg. Men det är totalt ointressant för investerare för man söker tillväxt just nu och ett konjunkturspel. Så att jag tror valuefonder och våra kära svenska börsklenoder kommer fortsätta att leverera. Och det är ju positivt för Sverige generellt sett i och med att vi har ju rätt mycket inslag av detta. Men å andra sidan, om man inte hittar tillväxt i de här bolagen, hur ska de liksom växa in i sina värderingar? För de börjar väl ändå vara rätt höga? Värderingarna är höga, men vi får inte glömma att tillväxten finns där och just nu så, rätt eller fel, men investerarna och marknaden har ju slitit sig loss från värdering. Man hör inte mycket prat om värdering, inte utifrån investerarnas perspektiv, utan det handlar bara om försäljning, orderingång och marginal och där fick ju Ericsson stryk då. Jag brukar ju generellt sett säga att man ska inte handla på värdering. Det finns en anledning till att värderingen är där den är och man kan bli man ska vara lite medveten om en hög värdering, men i grund och botten handlar det om nyhetsflödet och har vi nu då som vi redan har pratat om både makrostöd, stöd från vad bolagen säger och levererar och kommenterar i samband med rapporterna plus att vi har investerare som liksom är villiga att ta risk då så att säga, då har vi alla bitarna på plats. Sen har man ursäkta, skulle du säga något? Nej, som en av våra analytiker sa här när de kom tillbaka från semestern, att det tydligaste vi hade i rapportperioden, det är att industribolagen och industrikonjunkturen stärker sig, inte lite utan ganska rejält. Det är en tydlig signal. Och då är det så att generellt sett, om den stärker sig och är på väg in i en förbättrad konjunktur så är det alldeles för tidigt för börsen att gå ner. Ja, då har vi ju uppsida till de här redan uppreviderade estimaten som vi har sett. Då har vi ju ytterligare uppsida där snarare än att man ska vara rädd för att de är för höga. Exakt. Jag vill få in en bild på hur EPS-revideringar har sett ut sedan årsskiftet. För jag tänker att det också stödjer den bilden som ni pratar om. Ja, och här kan man ju då omedelbart snabbt konstatera när vi huvudsakligen pratar om Sverige, det var inte mycket i Sverige. Nej, det är inte mycket i Sverige och Sverige blir ofta när man gör de här jämförelserna lite svåra att titta på för det är enstaka bolag som får väldigt stort genomslag. Men tittar man på den stora trenden som ändå även den påverkar den svenska aktiemarknaden så ser vi ju att estimaten är uppskruvade rejält och det har fortsatt för samtliga regioner under sommaren. Detta är då sedan årsskiftet och det är ju EM i toppen och följt av USA och det är ju mycket AI-teknik
relaterade upprevideringar, men den är ju bredare. Och här ser vi då antalet bolag istället på den här bilden ur ett globalt perspektiv. Och ni ser den här ihållande trenden. Vi hade ett litet hack i kurvan där tidigare i år när det blev lite oroligt även hos aktieanalytikerna. Men sen har vi haft en jättestark period och det bästa med det är ju att vi har faktiskt passerat 2 rapportperioder under den här trenden där bolagen har möjlighet att bekräfta detta, vilket de gör. Du ska få berätta om vår sista bild. Jag vill bara berätta att Home Depot har kommit in, pratar om en fortsatt jobbig husmarknad apropå höga räntor som vi pratade om i USA. Baidu verkar komma in, lite svagare cloud AI-relaterade aktier. Bara 2 anekdoter. Sista bilden tillbaka till den breda bilden utöver stigande vinstförväntningar framåt. Ja, men här ser man ju ändå, jag menar, även om lilla på förra bilden var bara lite för sig, men här ser man att det ligger liksom dryga 10% både i år och nästa år och de har då kommit upp. I övriga regioner så ser ni att det är ännu mer på vissa håll och kanter. Men det är ju detta liksom som gör det som Fredrik är inne på. Jag menar, har vi detta? Vågar vi tro på detta? Ja, det vågar vi. Får vi det bekräftat av bolagen? Ja, det får vi. Får vi det bekräftat av makro? Ja, det får vi. Ja, men då är det ju snarare att de ska uppåt vidare och då tycker jag att man kan känna sig ganska trygg. För det är väl också en trend att de här revideringarna brukar bli större under andra halvåret. Ja, så kan det vara. Men som sagt var, du är inne på det Mattias, att det är ju marginalen har ju gått upp rejält också. Titta bolag som Alfa Laval, Volvo och så vidare. Det är fantastiska siffror. Vill du säga något sista ord om Klarnas rapport som kommer strax? Det är ju jättespännande tycker jag. Vi får se, det är ju 20% upp eller ner känns det som. Ja. Men jag tror som investerare där får man behålla skjortan på och tänka långsiktigt. Man ska inte bara kasta ut in den aktien utan tror man på den trenden i samhället att vi använder kort på det sättet som man gör med Klarna och kanske skippa bankkorten så länge och sen betalar efteråt. Då tror jag att det är en jättebra investering och det är ändå just nu är det en trend som fortlöper och Klarna, vi har ju förstås vi har ingen analys men det är intressant. Det är intressant, spännande. De verkar nagga på American Express, de här liksom premiumkorten nu där man ska betala dyrt för att få sitta inom flygplanslounge. Vad vet jag hur det är? Kan jag säga att aktien följer 6% på Wall Street igår. Precis nu så är aktien upp 0,3% i förhandeln. När jag började kolla upp det här så var den upp 1%. Så precis som ni säger kan nog bli riktigt slagigt där idag. Ja, kommer den in svagt så har den läckt då, eftersom det var ner 6% igår. Det vore inte bra. Vi håller tummarna för Klarna och för alla andra aktier förstås. Och vi fortsätter att följa dem här i EFN-studion. Vi ses igen imorgon bitti och såklart i Börslunch 11.45 även imorgon onsdag. Stort tack för oss, på återseende. Och trevlig dag. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand. Hej! Visste du att vi på EFN ger dig ekonominyheter, analyser och perspektiv hela dagen? Inte bara här i podden. På vår sajt och i EFN-appen hittar du allt det senaste om ekonomi, börs, näringsliv och vetenskap. Plus fördjupningar, poddar och tv-program. All vår journalistik är gratis. Inga annonser, ingen betalvägg. Ladda ner EFN-appen idag. Mer att lyssna på, mer att läsa hos EFN.